som ryssarna släppte handskar och klubbor och alltihopa i hela den egna zonen och försvann ner i det där sarghörnet. Jag ser ingen snack om att det är en glad Bobrovski i alla fall. Så kom det in ett helt lag med rödklädda och bara plockade upp allting. Och nu är hela zonen rent på alltihopa. Det är 15-20 stycken. Ja, de grabbarna tar med den här utrustningen hem. Och helt plötsligt är det klart för att göra prisutdelning alldeles strax. Nu kommer vi göra så här, att vi följer glädjeceremonin här, eller glädjedelen här en liten stund, några minuter till, och därefter så tar vi ett uppehåll för att sen komma tillbaka till vad som är prisutdelningen, utdelandet av medaljerna och den ryska nationalsången. Vi har också Niklas Wikegård och Peter Jihde i vår studio. Leif Borg kommer dyka upp där också för sammansummering av turneringen, även tillsammans med Sanny Lindström. Så gillar ni hockey så skulle jag nästan påstå att om det inte är det bästa, så bra nära det bästa är fortfarande kvar, bara en sån sak. Han klarade det, Harris Vitolinch, utan sin förbundskapten Znarok, som alltså var avstängd i den här matchen efter gårdagens, som internationella ishockeyförbundet ansåg, en gest om att han skulle döda någon. Ett hot mot svenske Grönborg, som också blev avstängd för sitt sätt att verbalt uttrycka sig. 5-2 i finalen. Det blev till slut en odiskutabel rysk VM-triumf. Ja, av ett lag som har varit turneringens bästa lag genomgående. De har vunnit alltså 10 matcher av 10 möjliga. Så att det är odiskutabla mästare, och det tycker jag är roligt att se att ryssarna är tillbaka på tronen igen. De är en maktfaktor. Får jag bara säga att här kommer det All-Star-team på storbildsskärmen. Pekka Rinne, Finland, blev målvakt. Seth Jones, USA, och Anton Belov, Ryssland, backar. Sen är det... Det var alltså Sergej Plotnikov, Ryssland, Viktor Tikhonov, Ryssland, och Antoine Roussel från Frankrike, ja, i All-Star Team, utsett av media. Och det måste jag säga, det var roligt att se att inte att man gav iväg också för honom. Titta där, när Znarok dyker upp. Det är ju sagt att han inte får vara med i några medaljceremonier. Han var ju förbjuden att vara det. Det ser ut som de struntar i det. Vad sa du? Det ser ut som de struntar i det. Ja. Ja, jag tycker det är bedrövligt att man inte följer de beslut som är fattade, utan fullständigt skiter i det. Men Znarok är glad, och Ovechkin var det som hämtade in Znarok, och det var ingen som sa till Alexander Ovechkin, hörru du, han får inte vara här. Det blev inte så. Ryssland är mästare, vi har som vi har utlovat mycket kvar. Där står Tretjak som är en av prisutdelarna och får ovationerna. Vi kommer tillbaka och ger er prisutdelningsceremonin om en kort stund.